5, 4, 3, 2, 1, kör! Kommer vi fram till vänster 3. Bra. Så har vi en höger 3. Nu kommer vi ner till vinkel höger. Och direkt vinkel vänster här borta. Och vinkel vänster. Och sen har vi hårnål höger. Det är bra. Sen har vi hårnål vänster. Sen är det bara att ta i. Så kommer vi vinkel vänster här framme nu. Vinkel vänster. Och sen går det höger. Sen går han över i vänster. Och sen höger igen. Sen gick han vänster här framme. Efter. Över krönet. Det är bra. Och vänster. Lång vänster över i höger. Jag vet inte. Kom hit då. Håll i! Förvarning mål. Sen går det höger. Sen svänger det vänster här efter mål. Kommer här. Det är bra.